Men nu ska det handla om inte soppa och inte DJ-ande utan smink. Vardagslyx. Hösten är på intågande och vi ska få lära oss vad det är som gäller då när det kommer till smink. Annika Forsgren som brukar vara här, välkommen hit igen. Och så har vi Linn, vår egen researcher som ställer upp som modell den här morgonen. Tack för det. Välkommen du också. Berätta, hur ska vi tänka i höst? Ja, men i höst är det verkligen, det är ögonen och läpparnas höst skulle jag vilja säga. Och det vi ser om vi börjar med läppar så är det matt, matt, matt och åter matt som gäller. Det är liksom, så borta är alla dessa läppglanser man har geggat runt med? Ja, gloss och pasteller och allt det här mojsiga, det är liksom, lägger vi lite åt sidan en stund. Och så fokuserar vi på det matta. Sammetsmatta finishen. Mm. Och man kan egentligen säga att man ser alla färgskalor, speciellt allt från den intensivt röda som jag har på mig idag till den mer nude-färgade eller den nakna looken som jag tänkte visa på Linn. Mm. Det viktiga är just att det är matt. Ja, just det. Jag borde ha svarat på det. Jag borde det var precis. Men hur tänker du då? Hur ska man välja om man nu har förstått att det är matt som gäller? Ja. Hur ska man då tänka med om man ska ha klarrött eller om man ska ha nude? Finns det någon så här, har du tjocka läppar så passar det här bäst? Eller nej, det gör läppar? Inte. Det är faktiskt lite tycke och smak. Det man känner sig bekväm med. Det man känner sig bekväm med. Det kanske är så att man till vardags så väljer man ett par nudläppar. Mm. För att man tycker att det känns mer liksom, bekvämt till vardags. Och så till fest går man på ett par intensivt röda. Mm. Och jag tycker så här, man behöver inte alltid gå och köpa ett nytt läppstift. Utan oftast kanske man har något som är lite mer åt det bruna, neutrala hållet. Och något mer röda. Och då kan man antingen göra så, om man vill göra den här trenden lite light. Mm. Så kan man ha sitt vanliga läppstift om nu man inte vill gå och köpa ett matt. Mm. Och så tar man bara en bit papper eller Kleenex. Mm. Och så biter man av lite så här. Så får man, då tar man genast bort lite av den här glossigheten och får fram det mer matta. Mm. Och vill man gå all in på den här trenden, då kan man ta och måla hela läppen med en läpppenna. Ja, då blir det väldigt matt. Då blir det väldigt matt och det kräver välvårdade läppar. Ja, det kan ju jag känna igen mig när det blir höst i alla fall. Jag hade lite läppglans eller läppstift så ofta. Men norriga läppar, det får jag jämt när det blir höst. Ja. Så fort temperaturen kryper ner under noll, då är det dags liksom. Precis. Vad ska jag göra? Ja, alltså jag tycker det bästa är, det klassiska som alla gör, det är att använda ett serrat av något slag. Mm. Och det är ju bra. Men jag brukar säga det att om man lägger på en kräm på en hud som har massa gamla, torra, döda hudceller, då blir den här krämen eller serratet som ett klister. Mm. Det man måste göra först är att få bort det här torra, fnasiga. Och det gör man med en läpppeeling. Du älskar peeling. Jag älskar. Du är som peelingmänniska. Det ska peelas hela tiden. Ja, inte överpeelas dock. Nej. Men jag tycker att det är viktigt. Och man behöver inte alltid köpa en speciell läpppeeling. Man kan fråga där man har köpt sin ansiktspeeling om det går bra att använda den på läpparna. Många mildare peelingar gör faktiskt det. Mm. Man får vara lite varsam. Eller så kan man ta fram honungen man har i kylen som oftast har lite kristaller i sig. Ah. Och göra så här. Den både återfuktar, lugnar och ger en milt peelande effekt. Honung. Honung. Annars är inte jag så mycket för att blanda in matlagning i hudvård eller mat så, men just honung kan man faktiskt kika på. Mm. Mm. Men det ska vara någonting i alla fall med några lite kristaller i. Ja, det tycker jag. Så man tar bort det här lite. Innan man lägger på den skyddande och mjukgörande produkten. Okej, då har vi snygga läppar. Ja, och sen så är ögonen är jättestort och nu är fransarna tillbaka. Det tycker jag är roligt. Vi har pratat mycket om svarta, tjocka eyeliner. Nu ser det mer bara fransar. De ska vara i ögonfallande som Linn har här. Vi har satt på lite lös fransar på Linn. Mm. Det kan man göra också till fest eller till vardag som man tycker det. Och de ska vara nästan så här dockliknande. Tänk lite Twiggy. Mm. Men du, Twiggy, hade inte hon såna här underfransar också jo, som var väldigt tjocka? Satte hon lösfransar på undersidan det då det tror jag absolut hon har på bilden när man ser. Okay. Mm. Det ser man nästan om man tar och förstorar upp på datorn så att hon har. Men man kan också gå på med en volymmaskara. Det man använder för att få sån här ska jag säga, det är volymmaskara. Mm. Och sen jobbar man lager på lager. Och sen hur mycket man vill göra, det bestämmer man ju själv. Om man vill ha de här riktiga spindelbensfransarna eller om man vill ha lite mer liksom bara. Men det ska inte vara den här tjocka svarta eyeliner utan man ska känna liksom hela fransen från roten. Mm. Och till det så är det ett superhett i höst fortsatt. Det har varit ett tag att jobba med metaller. Alltså brons, silver, guld, koppar och allt det här. Mm. Så jag tycker att det är väldigt snyggt att lägga en lite subtilt, glimmande guld eller lite brons, den här är så fantastiskt vacker. Ja. Det här är en highlighter som man kan använda, det är egentligen en liten multiprodukt. Man kan använda som en liten ögonskugga som jag ska göra på Linn här i ögonvrån. Det blir väldigt snyggt och ger
ansiktet eller ögat lite, vad ska jag säga, liv och lite djup och ljusar upp här i ögonbrån. Men gud, så snygg du, Elin. Det är helt sjukt. Men sen när man ändå det var det innan också, ursäkta. När man ändå är igång med den här, då tycker jag att man tar lite under precis under ögonbrynsvingen. Du får fortsätta sminka på Linn och vi får bara njuta av hur vansinnigt vacker du gör henne. Och så får vi hänvisa till tv4.se där man kan fortsätta kika på detaljerna kring alla tips på smink. Tack så mycket. Tack Linn också. Nu, missa inte Efter 10 med Malou. Hejdå.